You ever had one of those days where it seems like everything goes wrong? You try and try, but no matter what you do, things just don't work out. I'm having one right now. Did you download anything? What do you mean? I mean, did you download anything? Anyone sent you a file, anything like that? Look, I already told you, Gus, no. Are we done here? I really need to get back to this presentation. Yeah. But I'm gonna have to take your computer. Your computer ska dit på lördag. Men jag fyller upp på lördag. Jag vet, baby. Och nu får du en bättre värld i födelsedagspresent. Muren! Frihet i djuren! Öppna muren! Grattis på födelsedagen, älskling. Frihet i djuren! Öppna muren! Hur var det att döda någon? Va? Va? Jag skulle aldrig kunna göra det. Men du har ju också... Ätit, ja. Många gånger. Tänkte du komma härifrån, eller? Va? Vet du inte hur tarmar fungerar? Du förtjänar det. Du förtjänar det så jävla mycket. Alltid samma jävla sak. Va? Men upp med det då! Tyskland lär ha besatt Åland och ett par av de danska öarna. Danmark ska ha begärt hjälp av England. Kom och köp tidningar. Storkriget kommer till Sverige. Idag sa man att Tyskland förelagt Sverige ett ultimatum att inom 24 timmar till klockan 4 imorgon förklara sig för eller emot Tyskland. Allt är så overkligt och skrämmande. Men ibland när jag tänker på det så drabbas jag av ett kraftigt glädjerus när jag tänker på vad jag kanske kommer att få utföra. Jag ber att Gud ska ge mig styrka och manligt mod och att det blir en hedlig man och soldat. Om striden väl stundar. Berätta om vad hon gör och så. Nej, faktiskt inte. Hon sa inte vad hon jobbar med. Eller vadå? Hon är strippa, mannen. Lägg av. Jag har fan bara sett den här tusen gånger. Fan. Vad heter klubben? Han är allvarligt. Ja, det vet jag. Han är tajt. Men lägg av. Lägg på ikväll, mannen. Du kommer bara på. God eftermiddag. Med oss här idag har vi mig som har kommit ett steg närmare den mystiska Super Lenny. Vi vet att det handlar om sport. Folk har tydligen sett honom. Om jag säger Super Lenny, vad säger du då? Ingen aning. Är det någonting som ni har hört om? Ingen aning. Jag får tacka så mycket.